Uppgift 17 i diagnos 1. Hampus har 4 olika sorters serietidningar i en väska. Hälften av dem är Kalle Anka, en fjärdedel är katten Gustav, en åttondel är Fantomen och resten är Spindelmannen. Han har 4 Spindelmannen. Hur många tidningar har han totalt i väskan? Oj, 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 oj. Hälften. Hälften är, vad säger vi? Hälften är Kalle Anka. Kalle Anka. En fjärdedel. Är katten Gustav. Och sen en åttondel är vad är? En åttondel är Fantomen. Och resten Spindelmannen. Han har 4 stycken. Spindelmannen. Vad ska vi göra då? Så om vi har är hälften av alla tidningar addera med en fjärdedel av alla tidningar addera med en åttondel av alla tidningar addera med 4 är lika med hela tidningar då. Så om vi förlängs den här med 4, den här med 4, den här med 2, den här med 2 och den här med 8 där. Så allihopa har 8. Så har vi 4x åttondelar. Därmed 2x åttondelar. Därmed x åttondelar. Därmed, vad blir det? 32 åttondelar. Är lika med x. Så om jag samlar allt denna då. 6, 4, 6, 7, 7x. Där med 32. Där med 8 är lika med x. Om jag multiplicerar båda led med 8. Så att den här försvinner. Eller blir 1. Fel att använda ordet försvinner. Den blir 1. Så har jag 8x. Och sen om jag subtraherar båda led med 7x. Och så subtraherar båda led med 7x. Den här blir 0. Så har jag 32. Och då har jag x. Det vill säga, alla som finns där är, i hans väska är 32 stycken. Kalle Anka måste vara en hälften då, 16. En fjärdedel måste vara 8. En åttondel måste vara 4. Och sen 4. Om vi räknar allihopa, jag hoppas att det är 32. Det finns säkert olika sätt att räkna den här, men det här är sättet som jag räknade, så jag hoppas att ni förstod. Mm.